Hej, mitt namn är Wendy Francis och det här är mina bästa tips för hur du kommer igång med ditt kreativa skrivande. Det kan vara allt ifrån poesi till låttexter, rap, fiktiva noveller eller romaner. Bara du skriver och att det är kreativt. Men hur kommer du igång med ditt skrivande? Testa att återberätta ett starkt minne du har. Till exempel första dagen i skolan eller en riktigt grym konsertupplevelse. Hitta rätt stämning. Ett tips kan vara att lyssna på bra musik när du skriver. Försök att hitta en låt som passar din stämning och ditt lugn eller din hype. Lek med dina ord. I början så kan det kännas helt omöjligt att komma igång med sin text. Börja då anteckna, rita, få igång din inspiration genom att leka med orden. Boka in skrivtid. Precis som du umgås med dina vänner så är det värt att umgås med dina texter. Gå in på Podiums hemsida så har du mina bästa tips för kreativt skrivande.